Titta judarna där borta. Emil och farmor och Ole. Kolla varandra i ögonen här. Det är så att varje bandymatch går ju inte i repris. Utan den här bandymatchen är det här och nu. Visa en jävla attityd, gå ut och så gör vi ett jävla jobb. Det är där det sitter i. Det är ingenting annat. Då tar vi de chanser vi får. Ska vi vinna då? Ja! Ska vi vinna då? Ja!